Hej och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag är det dags för mig att presentera min nya häst. Som jag berättade lite kort om i förra vloggen så har jag ju köpt en ny häst. Eller en till häst, Lotus är kvar. Men jag har köpt en till häst. Och honom ska ni få träffa idag tänkte jag. Lite kort presentation. Jag vet inte riktigt när den här vloggen kommer att komma upp. PGA. Ska vi se här. Den här, vår kattunge, Findus. Findus, säg hej. Där har ni Hugo också i bakgrunden. Findus tyckte att det var en toppen idé att tugga på min datasladd. Så den laddar nu inte min dator. Och när den inte laddar så går det inte att arbeta i iMovie. Och det går inte att ladda upp någonting. Så att jag får beställa en ny datasladd och sen får jag fortsätta med videos och sånt. Men jag tänker att jag spelar in den här vloggen i alla fall. Så får vi se när den dyker upp på YouTube. Så att jag ska gå ner till stallet nu. Och ni får hänga med. Så, nu är vi i stallet. Jag ska göra ordning hink till Vilmar. Lotus gjorde jag en hink till redan igår som jag glömde att ge honom. Så han ska få sin idag. Och jag tänker att jag börjar med Vilmar idag. Så filmar jag det och sen kan jag fortsätta med Lotus utan att filma. Så. Oj. Ska vi ha lite vatten i det här också. Så, nu är grejerna framplockade och vi ska gå ut och hämta Vilmar. Ska vi se. Jag har ju inte visat er våra nya ridbana än, eller? Men så här ser den ut. Det ska komma upp belysning och sånt också. Men, ja. Så här ser det ut. Och för att ni då ska förstå hur nära det här är. Alltså, typ där bakom träden. Där är vårt hus. Och där går hästarna. Och där är stallet. Så allt är väldigt nära varandra. Så att, ja. Här har vi honom. Ville. Eftersom han är import så är han ju då täckad när han är ute. Hej! Hej du! Ska du följa med mig? Så, då är vi inne.
är alltså Wilmar. Dags för dig att presentera dig. Och han visar sitt fina trick. Jag har alltså lärt honom ett trick. Som han redan kan. Åh, duktig! Nu har jag ingen godis till dig, men du ska få. För vi ska trickträna lite mer alldeles strax. Jag tänker att jag ska presentera honom lite närmare. Wilmar är en 6-årig vallack. Importerades från Island 2020. Och han är ju inte färdig ridhäst än. Trots sin ålder. Utan han har varit inriden, men han behöver börja om sin inridning. Typ kortfattat. Så att här hos mig så ska vi väl... Alltså han ska få mycket tid på sig. Vi ska verkligen befästa alla grunder. Han är jättefint tränad sen innan. Och han är väldigt så här... Ni ser ju, han är en cool kille liksom. Han är väldigt snäll. Han är extremt lyhörd och ganska känslig. Så en del i projektet är väl också att så här, miljöträna honom lite. Göra honom lite van vid saker runt omkring. Rörelser, ljud... Alltså att det händer grejer, för han är väldigt så här vaken, alltså inte rädd egentligen, men vaken och liksom reaktiv på saker som händer runt omkring. Ja, så att vi håller på, longerar lite, har bett i munnen, har sadel på ryggen. Vi har som sagt börjat trickträna lite grann. Vi är ute och promenerar och vi grejar och donar från marken. Och så får vi väl se då om jag tar mig upp och börjar hänga och sitta lite. Eller om jag lämnar över allt det till någon, ett proffs. Det får tiden visa. Men han är en otroligt mysig kille. Jag är väldigt, väldigt kär i den här hästen. Han är så snäll. Jag tycker man ser det på hans ögon. Han har snälla ögon. Han är liksom... Man ser att det finns inget ont i den här killen. Ja, jag tycker jättemycket om honom. Så att det här är då Wilmar. Och nu tänkte jag göra i ordning honom lite grann. Han ska få ha sadel på sig. Och han ska vara träns i munnen. Och sen ska vi ha repgrinorna ovanpå det. Och så ska vi longera lite idag. För igår var vi ute och promenera. Så idag blir det lite jobb på banan. På och vi ska ut på banan och longera lite. Och hjälm måste man ha. Framförallt när man jobbar med hästar man inte känner eller unga osäkra hästar. Men egentligen alltid. Jag ska försöka vara duktig på det. Så att ja, Ville är redo som ni ser. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could.
stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Villa har fått komma in och fått på sig täcket igen och fått lite gröt. Som ni ser tyckte han att det var toppen, så nu slickar han upp varenda smula. Jag tycker att han var duktig idag. Han hade handbromsen i lite. Han tyckte nog inte att det var så kul att jobba på banan, så att vi tog det väldigt kort. Men alltså han var väldigt så här cool och lugn och det är ju jättebra. Så att nu ska han få komma ut till sina kompisar och jag ska ta in Lotus istället och rida honom. Men det här var alltså en liten presentationsvideo av Ville. Och ni kommer få se honom i flera videos framöver. Så nu säger vi hej då Ville. Så träffar vi alla i nästa video. Hej då!